Okay, Riders, random start. Riders ready, watch the gate. Rider starten. Det är jämnt redan, Riders. Och så börjar då första bubben. Och så in i första kurvan långa. Och så kommer han ut där då på den andra rakan. Så in då här i den andra böjen. Och vi har då Kristoffer Norén Uppsala i ledningen då. Den blir tajt där i fältet. Och så in då tredje kurvan. Och så kommer då Kristoffer här då in i målrakan. Det är så tajt i alla fälten och över fyra. Kom igen nu, så. Och där ute.